Petter, hur är läget? Det är bra. Det är det. Thomas, min kollega, trodde att du skulle vinna idag. Han var beredd att satsa pengar på det innan, men vad säger du om dagen? Ja, nej, jag följt mig bra idag, så hade lite kraftigare än på slutet, men jag fick inte den position jag önskade mig, så då kom jag inte fram dessvärre. Nej, det handlar ju lite, Marcus Hellen sa också, flyt. Det handlar lite om flyt. Vad säger du om loppet i stort? Nej, det var action egentligen från start till mål och lite så som vi trodde på förhand, så men det var artig att gå här och skulle gärna ha varit lite längre fram när det drog sig mot slutet. Hade du kraft kvar till en spurt då? Ja, jag följde mig bra, så jag gjorde. Men det blev en 10:e plats. Du stod ju över loppet igår också för du var sliten efter slottsprinten. Hur känns det i kroppen? Du kändes bra idag, så jag tror du var smart att sova igår. Och lagt i nästa helg, vad tror du om det? Jo, det blir spännande att pröva nästa års VM-trasé. Det ser jag fram emot. Ja. Och Falun i stort då, du gjorde ju supersuccé här förra året. Vad säger du om publiken och inramningen nu? Lite mindre folk, men det är som alltid bra stämning här och artigt att gå här.